härligt att se er allesammans. Så många som har kommit en onsdag kväll. Jag tackar för förtroendet att få komma tillbaka. Det är inte alltid man får det. Då kanske inte allt var fel förra gången. Men det är gott att vi får mötas här inför Herrens ansikte och samlas inför tronen. Prisa Gud. Läsa Guds ord med varandra. Jag skulle vilja be att få ta dig med till andra Petrusbrevet kapitel 1. Och jag vill ha det som en liten start, för den texten beskriver egentligen vad som är varje predikants uppgift. Man skulle också kunna säga att den här texten beskriver också vad Guds ord betyder och är och kan vara i våra liv. Så det är några verser därifrån första kapitlet, och då är vi i andra Petrusbrevet kapitel 1. Verserna 12 och 13. Och jag brukar alltid vilja säga, ja, vi har text här bakom oss, det är fantastiskt. Förr sa man alltid, det är tre böcker man måste ha med sig när man går till kyrkan. Det är plånboken, det är sångboken och bibelboken. Nu har vi det mesta på skärmen, så även när det gäller kanske våra offer och våra gåvor så sker det mesta via mobiler och allt möjligt så. Vi lever en annan tid, men det är väldigt bra med att vi har Bibeln möjlig att följa med här. Så i Jesu namn läser jag den här texten. Därför tänker jag ständigt påminna er om detta. Trots att ni redan vet det och är befästa i den sanning som ni har. Jag ser det som en plikt att väcka er med mina påminnelser så länge jag är kvar i detta tält, eller så länge jag lever och andas, skulle man också kunna säga. Det här är ju egentligen varje pastor, predikant, ordets förkunnares uppgift. Det handlar ju om att påminna om vad som redan står skrivet. Det är inte att hitta på någonting nytt utöver det som finns i bibelboken, utan det är ju egentligen att påminna Guds folk. Och förhoppningsvis, om vi gör det tillräckligt ofta, så blir det som det står här, de blir befästa i den sanning som ni äger. Så det som är syftet, kan man säga, med både vår bibelläsning men också med ordets förkunnelse, det är ju att påminna oss vad som står. Och det är egentligen samma sak med när vi firar våra storhelger. Julen och påsken och pingsten och så vidare. Det är ju en årlig påminnelse, någonting som återkommer för att vi inte ska tappa bort fundamentet. Vi ska inte tappa bort det här, vad vi har och vad vi äger på grund av vad Jesus har gjort. Och så är det egentligen också om man gör det till en god vana. Jag vill bara uppmuntra er som är här att fortsätta att läsa in skriften. Det har varit min livs kärlek att få läsa Guds ord. Jag vet att det var min fru som vann mig för Jesus. Det var nämligen så att vi blev kära. Och det visade sig att jag blev kär vid närmare liksom undersökningen, visade sig vara pingstvän. Och jag visste inte så mycket om vad det betydde. Men jag fick ju lära mig att det här ska man akta sig för. Men det var väldigt fint mellan oss, och kärleken fanns där, förälskelsen fanns där. Det var bara detta att hon hela tiden kände det här dåliga samvetet. Du vet vad man fick höra för. Gå inte i ok med den som inte tror. Alltså försök inte göra någonting tillsammans. Planera inget företag eller någonting sådär med den som inte tror. Och det här var ju liksom hennes. Men det var faktiskt Maud som vann mig för Jesus för 42 år sedan. Halleluja. Så jag blev frälst en onsdag kväll hemma hos henne. Och sen förlovade vi oss på lördag. Halleluja. Du vet, det har alltid gått fort för mig, vet du. Jag har alltid haft en hög hastighet på allt jag har gjort, och jag har aldrig kunnat göra något lagomt. Och jag vet att jag resonerar med henne många gånger. Jag börjar liksom svikta lite. Om jag nu blir frälst, man kan väl vara hemma i alla fall någon söndag. Ja, sa hon, det är inget tvång, utan det är ju frivilligt allt. Jag menar, man behöver inte gå på alla möten och sammankomster som finns. Och sen blev det precis tvärtom. Sen blev det så att hon fick säga, du kan väl vara hemma någon kväll. Och så där har det fortsatt. Men jag fick en enorm kärlek till att läsa Guds ord. Och det här har pågått nu i över 40 års tid. Och jag brukar läsa i alla fall om Nya Testamentet 5-6 gånger om år. Alltså. Nu vet 260 kapitel och 10 kapitel om dagen, det tar 26 dagar.
Halleluja. Men om man då bantar lite och kör 5 kapitel, så ett par månader så har man hunnit runt. Och då blir man påminn om detta stora som vi ska fokusera på ikväll. Nämligen att Jesus ska komma tillbaka. Detta är vårt tema ikväll. Alltså Jesu återkomst eller Herrens stora dag. Eller som Paulus säger på ett annat ställe, vårt saliga hopp. Eller Kristi tillkommelse. Allt det där är olika namn på ett fantastiskt event som kommer att äga runt. Det här kan du slå näven i bordet på, att det här kommer att hända alltså. Och nu ska jag bara ge dig några siffror bara så man blir påminn. Hur mycket man blir påminn om det här om man läser. Alltså ungefär räknar vi med 565 tillfällen säger Bibeln att Jesus ska komma tillbaka. I Nya Testamentet 318 hänvisningar. 318 hänvisningar att Jesus ska komma tillbaka. Alltså av Nya Testamentet 260 kapitel så finns det 318 hänvisningar. Det vill säga mer än en gång per kapitel. Så då kan man säga att detta ämne som vi nu försöker att ge oss på lite grann tillsammans här. Det är ju någonting som är absolut det mest centrala vi kan läsa om. Och som vi kan förkunna att Jesus ska komma tillbaka. Alltså mer ofta än hans födelse. Mer ofta än talet om korset och försoningen. Alltså mer ofta än nästan vad du än kan tänka dig säger Bibeln och uppmuntrar Bibeln oss att Jesus ska komma tillbaka. Och det här mina vänner, det är egentligen en väckelsefråga. Alltså när man läser sin Bibel och ser det här att Jesus ska komma tillbaka en dag och allt ska förändras. Då förstår man att jag vill vara nära Gud. Jag vill vara nära Gud. Jag vill dra mig närmare dig. Man känner att det blir en väckelse i ens liv. Det är också en helgelsefråga. För man vill ju inte leva hur som helst när med tanke på att Jesus ska komma tillbaka. Och det finns så dramatiska verser som säger att två män ska arbeta ute på åkern. En ska tas upp och en ska lämnas kvar. Två kvinnor eller två stycken ska mala vid samma kvarn. En ska tas upp och en ska lämnas kvar. Och då känner man när man läser sådana texter. Oj, nu får jag skärpa till mig, Holger. Nu måste jag fundera över hur jag lever mitt liv med tanke på att han kan komma vilken dag som helst. Så det är en helgelsefråga, men det är också en missionsfråga. Amen. Alltså budskapet om att Jesus kommer tillbaka är ju också någonting som sätter oss i riktning, i rätt riktning ut till de som är förlorade. De som ännu inte känner honom, de behöver få höra. Och vi vet att evangelium ska bli predikat till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska änden komma. Så det är en missionsfråga och till sist kanske, men inte minst så är det en kalenderfråga. Och det var precis som vi hörde här inledningsvis, att Bibeln säger ett år är som 1000 år i Herrens ögon. Så jag ska försöka, utan att gå in på det här med tider och stunder, så ska jag ändå påminna oss. Vad är det för någonting vi har framför oss? Vad är det för någonting som vi ska se efter? Vad är det för någonting vi kan förvänta oss? Och då tar vi oss till apostlagärningarna och så går vi in i det här ämnet här. Det här är när Jesus har uppstått ifrån de döda. Apostlagärningarna 1, vers 6-11. Jag läser texten, men den kommer nog här också. Det är fantastisk teknik här i Eskilstuna. Gud välsigne bröderna som går. Tänk att han har gått direkt från jobbet. Jag tycker vi ska ge. Halleluja. Tänk att gå direkt från jobbet. Han kom med en smörgås i munnen. Ja, jag tycker det är bra gjort faktiskt. Mera av sådana syskon alltså. När de nu var samlade, nu ska vi komma in i texten, frågade de honom: Herre, är nu tiden inne då du ska återupprätta riket åt Israel? Jesus svarade dem: det är inte er sak att få veta vilka tider eller stunder som Fadern i sin makt har bestämt. Men när den helige ande kommer över er, alltså det blir en missionsfråga, ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judén, i Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Och när han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp och ett moln tog honom bort ur deras åsyn. Och medan de såg upp emot himlen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder hos dem. Och de sa det: Galileer, varför står ni här och ser emot himlen? Och så kommer budskapet: denne Jesus som togs upp från er till himlen, han
ska komma tillbaka på samma sätt som de har sett honom stiga upp till himlen. Låt mig påminna om två ord som Jesus använde. Du vet att vi troligtvis är de flesta överens om att Jesus talade arameiska. Men Nya Testamentet är ju skrivet på grekiska. Och det finns två intressanta ord i den här texten som Jesus säger här. Det är nämligen han talar om tider och stunder. Om du vill få en liten kort input i det här ordet tider, det är ordet kronos på grekiska. Kronologi. Det är ju liksom klockslag och det är liksom datum och så vidare. Det är kronologin det. Det andra ordet som han använder här, det är stunder och det är kairos på grekiska. Och det betyder egentligen mer av ett skeende, en säsong eller tillfälle. Man skulle kunna säga när timingen är rätt. Så det är tider, det är kronologin och så är det timing. Och jag tror, mina vänner, att Gud inte är så kronologisk noga som vi. Vi svenskar tycker det är bra om man kommer i tid på mötet. Halleluja, vi tycker det är bra. Vi har lärt oss att är det gudstjänst 11 så försöker vi komma några minuter innan tåget går, eller hur? Och så, ja, vi är noga med kronologin. Men jag tror faktiskt att Gud är faktiskt mer och mer agerar i skeenden. Alltså i kairos, i tillfällen, i timing. Och det finns en sån text som jag tycker vi kan påminna oss. Det är Galaterbrevet 4:4. Och det är när Jesus kom, när ordet blev kött ibland, och så står det så här. Galaterbrevet 4:4. När tiden var inne sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen. Visst är det intressant när man möter sina medmänniskor som ännu inte vet vem Jesus är. Och man tänker, hur ska jag kunna komma in på detta med Jesus? Det är i alla fall som jag känner när jag möter mina medmänniskor. Att hur ska jag på något sätt komma förbi älgjakten och vädret och så här, och komma in på det som är mer väsentligt, nämligen vem Jesus är. Och då brukar jag tänka sig, hur är du förresten, när är du född, brukar jag säga åt dem. Ja, då säger de som jag kanske. Ni vet, jag är född samma år som Ingemar Stenmark, Frank Andersson, Linda Haglund, Björn Borg, Ted Gärdestad, du förstår, det är både sångare och idrottsmän och så jag. Jag är född 1956. Och kanske den personen säger, då säger, vadå 1956? Ja, vadå? Jag är bara född då. Ja, men vadå 1956 år sedan, vadå? Du ser, du är redan inne på ämnet. Då har du liksom direkt en annan. Ja, sedan Jesus föddes, halleluja. Och du vet, men Jesus alltså, jag tror inte Gud liksom tänker 1956. Jag tror inte han bryr sig om Björn Borg och jag är född samma år. Jag tror han har skippat väldigt mycket av kronologin, utan Gud handlar i skeenden. När tiden är fullbordad, står det i 1917 års översättning, sänder Gud sin son. Alltså när läget är rätt, när de rätta omständigheterna har lagt sig till rätta, då kom Jesus upp på scenen. Halleluja. Så därför, mina vänner, så säger Jesus här att det är faktiskt inte er sak att få veta tider eller stunder. Så varken kronologi eller timing. Det är lika bra för oss att vi på en gång säger att det är inte det som är mitt ärende här ikväll. Utan jag är bara här för att påminna oss om vad som kommer att ske. Amen. Halleluja. Så jag tror att det är så Gud verkar i sitt liv, i våra liv också. Så jag ska ta en bild här. Jag tog med samma bild som jag tror jag hade den faktiskt förra gången här. Vi ska se om vi får upp den här. Jag ska ta den här bilden bara för att jag tror man behöver se någonting framför sig när man ska. En del av er har ju faktiskt den fina åldern så ni minns när det här hände. Kommer ni ihåg 1969? Halleluja. One giant step for mankind. Man fick höra en röst där som talade från månen. När Neil Armstrong och Buzz Aldrin landade. Om du vill veta när det var, så var det 20 juli 1969 och klockan var 20:18. Då landade de första människorna på månen. Och om jag då ställer en fråga till den här klassen jag har framför mig. Vad var det de gjorde egentligen? Vad skulle ni vilja kalla att det de var med om? Är det någon som kan hjälpa med det? Ett litet tips från publiken. Vad har de gjort, de här två männen?
Ja, man kan, nu vi glömmer om det är en stor eller bra eller dålig grej. Men de har gjort en resa. Kan vi vara överens om det? Kan vi vara överens om att det är ett event? Ett jättestort event. En fantastisk upplevelse de har varit med om. Men ändå så innehöll den många scenarier. Är det med? Alltså det finns olika ansikten på den resa som de gjorde. Tänk bara där att vara med om uppskjutningsfasen. 9, 8, 7, 6 och så. Och alla kan andas ut, det lyckades. De kom ut i luften, va? Och så kommer man till den här spännande fasen där man ska ut ur jordens dragningskraft, vet du? Och liksom den här dragningskraften vill dra dem tillbaka, men så pop, kom de ut där. Och då kom de ut i det där viktlösa tillståndet man har sett på film i alla fall. Jag har lite livlig fantasi, jag kan tänka mig. Man har sett hur de häller upp ett glas vatten, vet du, då. Så försöker de hämta in det där vattnet och sådär, va. Det är viktlöst tillstånd och man, ja, som jag svävar ju lite av något av ett viktlöst tillstånd. Har en del tyckt. Alltså, det är en del av resan, eller hur? Fortfarande är det en samma resa, va? Och sen är det ju så, den här äventyret när de med månlandaren skulle landa där på månen. Och de var där ungefär nästan en hel dag, kan man säga. De samlade ju in, vet du, mångrus och månstenar och jord och lite grejer där de tog med sig. Så ungefär knappt en dag var de där uppe tillsammans. Och sen kom ju det andra då, uppskjutningsfasen igen. Du vet, de skulle vilja ju hem igen. Ja, och så där, va. Och sen så skulle de iväg från månens dragningskraft och så skulle de så småningom komma in i stratmosfären, jordens stratmosfär. Och då brukar man säga att det brinner runt hela farkosten och så här. Och sen så får de kyla av sig i Atlanten och så var de hemma. Pris och Gud. Det gick vägen alltså. Men egentligen, den bilden, om du kan ha den bilden med dig. När vi fortsätter att tala lite grann om att Jesus ska komma tillbaka. Det är ett event. Det är en fantastisk händelse. Men det har många ansikten. Det har många olika scenarier. Precis som det är på när jag åkte hit. Så upptäckte jag när jag skulle åka till Eskilstuna att jag hade nästan soppatorsk. Jag fick börja liksom till bensinmacken. Va? Men det var fortfarande samma resa. Jag skulle till Eskilstuna. Och jag hittade hit igen. Och så att... Precis som när vi gör en längre resa upp till Norrland därifrån jag kommer. Så där så är det olika scenarier man vill veta och gå på toa och så vidare under resan. Och så är det egentligen när man tittar på alla de här texterna om att Jesus kommer tillbaka. Så ska man måste ha det här perspektivet att det finns olika scenarier. Och då ska vi inte låta det ena scenariet som beskrivs i Bibeln stå emot det andra. Utan det är i grunden ett event. Det är ungefär samma sak som när vi talar om himlen. Vi brukar säga att nu har tant Agda kommit hem till Jesus i himlen. Ja, så är man då lite teologiskt noga så kan man säga, är hon verkligen i himlen? Alltså himlen är ju ett samlingsnamn på evigheten också, va? Eller hur? Du vet att aposteln Paulus, han blir uppryckt, inte till sjunde himlen som någon tror. För sjunde himlen finns inte. Det är bara när man blir kär man åker dit. Men tredje himlen finns i Bibeln alltså. Och han blev uppryckt till tredje himlen. Och där fick han höra och se saker som Gud sa. Han drog igen blixtlåset. Paulus fick inte ens säga och tala ut vad han såg och vad han upplevde. Så jag vill säga det är så också med Jesu tillkommelse. Vi säger ofta det, Jesus kommer snart och Jesus kommer tillbaka. Men det är faktiskt olika bilder, olika facetter som vi ska ta oss med. Och vi ska försöka göra det här på några flyende minuter här. Jag ska koncentrera mig ikväll på det som jag tycker är kanske det allra viktigaste, nämligen frälsning. För när Jesus kommer tillbaka så innebär det frälsning. Och det är jag väldigt, väldigt tacksam. Jag skulle inte vilja predika ett budskap om att Jesus kommer tillbaka och folk går hem och känner, hoppas att det dröjer länge. Eller tänk om han kommer i natt, oj, oj, oj. Alltså vi vet ju att vi har känt ibland det, att när någon har talat om att Jesus kommer tillbaka så har vi blivit mer rädda än glada. Jag skulle önska att du går hem ikväll.
Halleluja. Det där kunde jag göra när jag var yngre. Eller hur? Då gjorde jag det där så hur lätt som helst. Jag skulle önska att du går hem och lämnar pingkyrkan ikväll. Ja! Så där liksom. Ja, han kommer snart! Så skulle jag önska. Inte liksom. Ta skydd. Ta skydd. Köp konserver. Jag skulle inte önska att du ska ta skydd och köpa konserver. För tänk om vi måste uppleva något riktigt, riktigt elände. Jag skulle vilja faktiskt att du förstår att Guds plan har alltid varit frälsning. Och det ska jag ge dig nu Bibelns grund för att det är så här. Var är jag nu i mitt utkast? Jag har en förmåga. Jo, om du följer med mig så tar vi Uppenbarelseboken 17 och 17. Det här läste jag faktiskt förra gången också. Det är sån här bra för minnet, kom ihåg. Uppenbarelseboken 17 och 17. Det här är ett jättesvårt kapitel att förklara och läsa. Men gör det gärna när du kommer in. Men för att de här kapitlerna som runt omkring 17 kapitlet handlar om Guds dom över synden. Det handlar om att Gud faktiskt utgjuter sin vrede över synd och orättfärdighet som måste dömas. Gud dömer synd och orättfärdighet. Det har han alltid gjort. Så det är inte bara som dansken. Det var någon som sa det. Det fanns en dansk nere i Esbjerg en gång. När han skulle be och börja be så bad han alltid så här. Käre lille Jesus. Alltså, käre lille Jesus. Det är inte den vi talar om här ikväll. Vi talar om konungarnas konung, herrarnas herre. Vi talar om han som kommer för att ta makten. Han som kommer att skipa fred på jorden i 1000 år. Det är honom vi försöker beskriva. Men jag skulle vilja säga det, att den här texten säger så här. Gud har ingett dem. Och om du läser hela sammanhanget, versen innan, så är det alltså Guds dom över kungar, orättfärdighet. Kapitel 18 handlar om Babylon. Babel och ondskan och orättfärdigheten. Orättvisorna där. Men då står det så här, Gud har ingett dem tanken att utföra hans plan och handla i en och samma avsikt och ställa sin kungamakt till vildjurets tjänst. Och så kommer det här är viktigaste biten. Till dess Guds ord går i uppfyllelse. Så när Gud dömer och tömmer ut sin vrede över synd och orättfärdighet så är det under Guds kontroll. Jag kan vara faktiskt trygg som Guds barn för att det är det som händer, det vi har framför oss. Och nu är det så här att du ska inte tänka att det kommer att bli bättre och bättre här på den här jorden, för det blir det inte. För Bibeln säger bäst som du säger fred och ingen fara kommer plötsligt fördärv över dem. Så det är faktiskt så att vi går in i ett scenario. Om vi tror att vi lever i de yttersta tiderna och sista dagarna innan Jesus kommer tillbaka så kommer det att bli besvärligt. Förföljelsen kommer att öka. Det kommer att bli tufft och svårt. Och vi ser bara att man blir mörkrädd nästan när man läser nyheterna. Vi lever i realtid. Vi får se katastroferna uppspelas via mobiler framför våra ögon. Och det här scenariot, det kommer ju bara eskalera. Om du läser kapitlerna innan här så ser du bara hur det här eskalerar här. Men då är det väldigt skönt att veta det, att det som sker, sker inte av slump. Utan det sker under Guds kontroll. Jag känner mig trygg i att Gud har kontroll även i de yttersta dagarna. Han kommer rättvist att döma. Och det är inte jag som behöver tänka hur det ska bli. Utan det är vad han har tänkt i den här tiden. Till dess Guds ord går i uppfyllelse. Låt mig nu läsa några bibelord här. Och du kommer säkert få upp de här. Vi har så duktig tekniker. Han kommer att visa det här. Det här är från första Petrusbrevet. Jag vill säga till er att Guds plan har alltid varit räddning. Hans plan har alltid varit frälsning. Så står det så här i andra Petrusbrevet 2:5. Han, jag skrev in citatet, Gud skonade inte heller den gamla världen. Men bevarade Noa, rättfärdighetens förkunnare, tillsammans med 7 andra när han lät floden stiga över det ogudaktigas värld. Alltså här ser man faktiskt att Gud gjorde någonting åt. När ondskan hade eskalerat till den milda grad så kunde inte Gud liksom tiga stillande, låta det få fortsätta. Men när han gjorde det, då räddade han Noa. Ni vet att arken som Noa byggde, det är ju en bild på frälsningen. Så att när det här händer, det som vi nästan vill säga, låt det inte hända. Men ni vet att Bibeln säger att det här är födslovåndorna.
Det här är födsloverkar. Och för alla er som har fått en bebis, ni vet det, att det blir ingen bebis om det inte blir några verkar. Eller hur? Man skulle vilja säga att låt mig slippa Jesus. Gånga denna kalk ifrån mig, men det blir ingen bebis då. Det måste få bli det här. Och därför så, när det här händer och verkarna, det är tätt mellan verkarna, så frälste Gud Noa. Och så står det i den sjunde versen i samma kapitel alltså. Men Gud frälste den rättfärdige Lot som plågades av det ogudaktigas utsvävande liv. Ni vet Sodom och Gomorra. När domen gick över Sodom och Gomorra så blev Lot räddad. Och i den vers 9 så står det att Herren vet alltså. Gud är alltså bra på att frälsa det gudfruktiga ur frestelsen, eller det här kan översättas ur prövningens stund. Och att hålla det orättfärdiga i förvar och straffa dem fram till domens dag. Det här är bara exempel på det här att Gud tar hand om det sina. Så när jag tänker att Jesus kommer, då känner jag mig inte ängslig och rädd. Jag känner bara, kom herre Jesus. Ja, men jag får lämna min Suzuki. Jag får lämna min motorcykel, halleluja. Det kan någon annan köra hur länge de vill. Jag hade tänkt åka motorcykel hit. Jag hade sett fram emot att det här datumet var bokat. Det brukar vara vår. Och så slog snön och kylan till igen. Men nästa gång, det är ett löfte. Ja. Alltså, Herren vet hur att frälsa det gudfruktiga ur prövningens stund. Det är en röd tråd i Bibeln att Gud tar hand om det sina. Däremot, mina vänner, så är vi inte friköpta ifrån lidande och förföljelse. Vi vet, ni som hänger med lite grann i vad som händer i Kristi kropp i stort, ni vet det, att det är fasansfulla lidanden som en del av våra syskon går igenom, som är på andra platser. Vi har ju varit förskonade i Sverige och Norden så länge. Så om vi får lite grann av förföljelse här i Sverige också, om vi får lida lite grann för att man är en kristen, då är vi i gott sällskap. Och det är faktiskt en väldigt viktig sak. Vi är inte friköpta från förföljelse. Det är vi inte. Det vore fel att stå och utlova något sånt. För Jesus, han säger alltså, mitt i förföljelsen så ska ni få 100-falt igen redan här i tiden. Men det är mitt i förföljelsen till och med. Så även när det är svåra tider kan Gud välsigna dig. Och han kan bevara dig. Men om det inte är Guds vilja och Guds plan, så är vi faktiskt i gott sällskap med de heliga. Och ni vet, när ni läser Hebreerbrevet kapitel 11, detta fantastiska tronskapitel. Vilka dramatiska liv de hade. Och de dämpade svärdet, eller eldens makt. Och de stred och de vann segrar. Men andra blev söndersågade. Och det är det här vi måste ändå fejsa. Vi måste faktiskt inse och se och förstå. Jag tänker på Birgitta Almeby, vår missionär, som gav 40 år i Pakistan. Och som lön för det så blev hon skjuten utanför sitt hem i Lahore. 2012 blev hon skjuten. Och det var faktiskt otroligt, men det var en muslimsk bloggare och reporter som skrev på största tidningen i Pakistan, den engelskspråkiga tidningen, han skrev det. Att här har en kvinna från Sverige och Norden gett 40 år för att förbättra villkoren för barnen, de utsatta barnen och för kvinnor i Pakistan. Och så här lönar vi henne för detta. En muslimsk bloggare skrev det. Och så skrev han, avslutade med att vårt land är inte värdig sådana människor som ger 40 år. Men visst är det ju tragiskt när sådana saker händer. Men vi måste ta med hela aspektet. Att det kan hända sådana saker i våra liv. Men vad jag talar om nu, domen över världen, vedermödan över världen. Den tror jag, mina vänner, att Gud vet hur han ska ta hand om det sina och rädda oss ur den. Och då går jag till Galaterbrevet 1, så ska du få några texter också. Det är bra att ha mycket bibelord här. Galaterbrevet 1 och 3 och vers 4. Så här säger aposteln Paulus: nåd vare med er och frid ifrån Gud vår fader och Herren Jesus Kristus. Och så kommer det här, jag satte upp det med fet stil. Han som offrade sig för våra synder. Varför? För att rädda oss ur den nuvarande onda tidsåldern efter vår Guds och faders vilja. Jag tycker det är ett väldigt, väldigt starkt ord och väldigt tydligt ord. Att du har inte blivit frälst för att vara med om den stora vredesdom som kommer att komma över världen. Utan du har blivit frälst för att han vill rädda dig ur den. Han vill att vi ska vara tillsammans med honom.
Och det kommer vi avrunda med att titta på här. Och du får några fler ord också så du vet att det här är inte bara ett ord som säger, utan det finns flera ord. Första Tess 5:9. Här står det någonting också väldigt fint här. Gud har inte bestämt oss till att drabbas av vredesdomen, utan att vinna frälsning genom vår Herre Jesus Kristus. Visst är det skönt att läsa det? Gud har inte bestämt oss eller tänkt att vi ska vara i den stora jämmerdalen som kommer. Om vi läser upp i Uppenbarelseboken så ser det ju helt enkelt otroligt ut vilket scenario det kommer bli i den sista tiden. Men då, mina vänner, då firar vi lammets bröllopsmåltid. Halleluja, vi ska titta på det innan vi går hem idag. Det är fint. Hur många gillar att gå på bröllop? Jag är så glad och tacksam att jag är inbjuden. Jag får vara på många vigslar. Jag har fått vikt ihop många människor under de här åren. Och det är fantastiskt förmån. Jag gillar bröllop. Jag gillar maten. Halleluja. Jag kan berätta att en gång fick vi pitepalt. Halleluja. Du vet, det kallar jag för ett riktigt bröllop. Det vet. Amen. Jag fick ett bra amen här på andra bänken här. Pitepalt är bra. Så det tror jag var en liten försmak av när vi kommer hem. Vi läser också första Petrus brevet 1:5. Jag brukar alltid ha lite matlagningstips i mina studier. Första Petrus brevet 1:5. Med Guds makt, står det, bevaras ni genom tron fram till den frälsning som är redo att uppenbaras i den sista tiden. Så att när vi talar om att Jesus ska komma tillbaka, så är det stora primära syftet, det är för att rädda oss. Han kommer tillbaka för att hämta oss till himlen. Halleluja. Och detta är vad vi har att se framför oss. Då vill jag bara visa på att när vi talar då om det här särskilda eventet, när Jesus kommer tillbaka, så finns det två viktiga scenarier. Jag vet inte om ni har varit uppe i fjällvärlden och gått, vet du, men ibland när man har gått upp från ena sidan så möter man någon uppe på toppen och så börjar de skryta över hur vackert det är på den väg de gick upp. Och då brukar jag säga, jag har inte sett någonting. Vänta bara till vi byter sida, kommer på den sidan. Och så där har ibland pastorer fightas med varandra och de säger att du har inte fattat någonting. Men vad man egentligen behöver upptäcka är att vi är på samma berg. Det är bara olika sidor, det är olika scenarier som visas här. Och nu ska jag ge dig de här viktigaste scenarierna här. Och då läser jag Apostlagärningarna 2:20. Det här är någonting som är väldigt intressant. Det är slutet på Joels profetia. Ni vet, han börjar med, det ska ske i de yttersta tiderna, säger Gud. Jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Och så kommer beskrivningen på en besökelsetid. Och så säger han i avslutningen av det här, Joels profetia, Apostlagärningarna 2:20. Solen ska vändas i mörker, månen i blod, innan Herrens dag kommer, den stora och strålande. Det här är Folkbibeln 2015 års översättning. Halleluja. Har du läst någon annan översättning? Har ni kollat på hur någon annan beskriver det? Jag ska ge er den här översättningen. Det här kan jag rekommendera för er. Det här är Nya Testamentet på Svenska Reformationsbibeln. Som är byggt på en liten annan grundtext. Det är två viktiga grundtexter som finns egentligen för bibelöversättning. Och Folkbibeln och Bibel 2000, de har samma grundtext. Men Reformationsbibeln, de har samma som Karl den XII:s bibel. Det är liksom, som någon skojade och sa, det var den översättningen som de första lärjungarna använde. Men det var bara skoj. Utan man har lite grann olika synsätt på vilken grundtext som... Och det är bara egentligen vissa ord. Ni vet att det saknas i vissa texter. Om ni läser i det Nya Testamentet så står det att det finns i andra texter, till exempel att detta slag kan bara drivas ut genom bön och fasta. Det står inte i Folkbibeln, men det finns där i vissa nyanser. Så det är väldigt, väldigt ytterst få, nästan mikroskopiska skillnader. Men så här står det i Reformationsbibeln. Innan Herrens dag kommer den stora och synliga. Och då tänkte jag, vad har de nu hittat på? Den stora och synliga. Och jag upptäckte här, mina vänner, att det är det här som ställer till det lite grann. Därför en del säger, Holger, det låter som på dig att du tror att Jesus kommer tillbaka två gånger. Finns det två gånger som Jesus kommer tillbaka? Ja, säger jag, det är samma händelse. Men det kanske är en viss tidsintervall mellan det här.
Och då säger de här, den stora och synliga. Och då tittar jag på det här lite grann. Det är väldigt bra, jag kan rekommendera er. Det finns en mjukvara, ni som jobbar med datorer och vill ha bibelöversättning och ni vill ha grekiska och hebreiska grundtexter, då kan ni söka på e-sword. E och så sword. Elektronisk svärd på svenska. Då kan man söka och så tankar man ner vilka bibelöversättningar man vill ha i Bibeln. Jag har 7 översättningar i den här. Och så har jag också grekiskan och hebreiskans grundtextord för alla ord i Bibeln. Det är väldigt bra här. Då upptäcker jag att när man ska titta på det, den strålande som det står i folkbibeln, det är på King James alltså har översatt the notable. Alltså det noterbara. Alltså det observerbara. Och det är egentligen det som Bibeln vittnar så mycket om. Att han ska komma tillbaka så det kommer att märkas. Ingen kommer att börja fundera, har han kommit eller har han inte kommit? När Jesus kommer, kommer det att märkas. Han kommer att sätta sina fötter på Oljeberget. Och pof, kommer Oljeberget att rämna i tur. Du kan läsa själv Zakaria 12. Och så kommer Israel bli frälst. Och som har överlevt liksom den sista tiden där. De kommer att tåga in i en stor dal. Kommer att öppnas där. Och så kommer de att bli räddade där i Israel. Och jag har inte tid för att gå igenom det här. Men det är väldigt, väldigt intressant. Men det kommer att märkas. Alltså CNN News kommer att vara där. Var så säker. Men de ska ju vara kvar. CNN kommer inte till himlen, även om det finns en del som tror det. CNN, det är ju en nyhetsmedia i Amerika. Alltså, det här är alltså, det kommer ett synligt scenario när Jesus återkommer. Du vet, så som djungelden över himlen i Matteus 24. Alltså, det kommer att märkas när Jesus kommer tillbaka. Det ska vi vara säkra på. Men det finns också ett annat scenario. Och det här är det scenariot som, handen på hjärtat, mina vänner, så måste jag säga att mer och mer så hör man att detta med att Jesus ska komma för att hämta sin församling håller på att försvinna ur den kristna förkunnelsen. Alltså församlingens bortryckande på skyar som jag strax kommer till börjar mer och mer säga att det är för fantastiskt för att det verkligen kan, det måste vara en bild på något. Det är så enormt, det är så omdanande, det är så omvälvande. Och så säger man sig, Holger, du låter som att du är en riktig darbyist. Och så citerar man någon tysk teolog som menar på att det var han som kom på det här med att vi ska ryckas upp här inte mötes. Men jag dementerar det här direkt och säger, det är Paulus som säger det. Det är ingen tysk eller norsk eller svensk man kommer på det. Det är vad Bibeln berättar. Gäller inte Bibeln på det här området? Och nu ska vi titta på det här. Jag vill läsa det här. Halleluja. Så här, första Thessalonikerbrevet, det här är ett underbart ord att få dela. Och då står det så här, det börjar i vers 13 med ordet bröder. Ni vet väl om vad det betyder, ordet bröder? Det betyder vänner eller syskon. Alltså tolkat till vår tid som vi lever i, men i perspektivet, Mellanösternperspektivet som det skrevs i, så skrev man till bröderna. Men jag är så glad. Jag säger som pastor Jonge Cho. Vet ni vem han har varit och är? Han sa så här på en pastorskonferens. Jag tycker det var fantastiskt. Han berättade att han hade 23 000 pastorer i församlingen. Man behöver det när man har 800 000 medlemmar. Så sa han, jag har 23 000 pastorer i min församling. Sa han. Och så sa han så här. Och mina bästa bröder, de är systrar. Mina bästa medarbetare, det är kvinnorna. Och så tror jag säkert att han tänkte mest på sin svärmor. För svärmor till Jonge Cho, hon var en riktig blåslampa. Du vet, en sån där som eldar in i rumpan hela tiden. Så man ska hålla sig i schack, som är på en hela tiden. Man kommer liksom inte undan. Så svärmor, vet du. Och sån var hon, Yashil Cho. Halleluja. Jag tror jag håller med. Mina bästa medarbetare, det är kvinnor. Så det står nämligen så här. Syskon eller vänner, jag vill att ni ska veta hur det blir med dem som har insomnat så att ni inte sörjer som de andra, det som inte har något hopp. Och så kommer det. Eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått, väldigt fantastiskt att han dog och kallade uppstod. Alltså det är ju för fantastiskt och för otroligt för att kunna vara sant. Jag menar, det kan ju inte stämma. Ja, men det är samma gamla jargonger hela tiden. Det är för fantastiskt. Så kan det bara inte gå till. Men jag tror
att det var så det gick till, va? På samma sätt som Jesus har dött och uppstått ska Gud på samma sätt genom Jesus föra fram det insomnade tillsammans med honom. Och så kommer detta. Vi säger er nämligen detta enligt ett ord från Darby. Nej, från Herren. Jag litar på Herren. Om ni inte litar på mig så gör det ingenting. Men lita på det som han har sagt här. Ett ord från Herren. Vi som lever och är kvar till Herrens ankomst ska inte alls komma före de insomnande, de som har dött i Kristus alltså. Ty när en befallning ljuder, en ärkängels röst och en Guds basun, då ska Herren Jesus själv komma ner från himlen och det som har dött i Kristus ska uppstå först. Därefter ska vi som lever och är kvar, och så kommer det, ryckas upp bland skyar eller på molnen eller tillsammans med dem, de som har uppstått alltså, och möta Herren i rymden, och så ska vi för alltid vara hos Herren. Trösta därför varandra med dessa ord. Halleluja, ryckas upp. Ja, du vet, jag tycker det är bra med de här gamla läsarsångerna. Jag har ju varit med ett tag, vet du, så jag älskar gammalt och nytt. Halleluja. Men du vet att Kalle Öst, vet du, som han har sjungit en sång. Vi ska fara bortom månen, vi ska fara bortom Mars. Vi ska fara bortom Vintergatans stjärnevärld med oss. Vi ska fara hem till Jesus, han som är vår bästa vän. Vi ska fara ända in i himmelen. Jag menar, är du redo? Är vi redo för detta? Detta är vad Bibeln säger. Och jag tittar på det här ordet ryckas upp. Om man har, om på engelska, det grekiska ordet som är översatt till engelska, det är pluck away, eller catch, eller pull, eller take by force. Alltså ryckas upp med kraft. Halleluja. Här mina vänner. Detta är det starkaste tröstens ord vi har för alla våra syskon som går igenom helvete på jord för sin troskull. De som sitter i fängelse eller de egyptier som blev halshuggna för att de bekände Jesus. Avsäger er Jesus så får ni leva. De sa nej, vi kan inte avsäga oss Jesus. Och så högg de halsen av dem. Jag har en god vän som har suttit 465 dagar i Al-Qaidas träningsläger i Syrien. En av mina pastorskollegor, vän och missionär, satt alltså 460 dagar i Al-Qaidas träningsläger kidnappad. Och de stoppade in handgranater i munnen på dem ibland. De gjorde skenavrättningar och det var fruktansvärt. Men det är tröstens ord, mina vänner, till alla de som lider. Alla de som har det svårt och som lever trångt för sina liv för Jesus skull. Att vi ska lämna denna jord. Vi ska ryckas upp. När Jesus kommer så rycks vi upp honom till mötes. Och det är ett av de starkaste tröstens ord här. Så nu, mina vänner, ska jag ta ett par texter till. Sen ska jag låta er få vila. Halleluja. Och jag tar första Korinthierbrevet 15. Du vet, det här är överraskande för en del. Men jag har faktiskt blivit överraskad över vänner som har varit med i församlingen länge. Och så har jag sagt åt dem att vi ska alla kroppsligen uppstå. Och så blir de lite förvånade. Det har jag aldrig tänkt på. Men du vet att när anden och själen lämnar kroppen, då går vi ju, som vi säger, till himlen, till Jesus. Och fysiska kroppen, den läggs del, den blir kremerad nu mer och mer vanligt. Och en del tänker så här, kremering kan jag inte tänka mig, hur ska det gå till om Jesus ska uppväcka? Jag ska säga, det är inte mycket bättre efter 150 år i jorden heller. Men det är bara Gud som kan göra någonting sånt där. Nu ska du få höra hur det kommer att gå till här. Första Korinthierbrevet 15. Är ni inte glad att vi har facit? Det är inte jag som har facit, utan det är ni som har facit. Det står så här. Men jag säger det i vers 50. 15 och 15. Bröder, nu är han igen på samma syskon. Kött och blod kan inte ärva Guds rike. Alltså fysisk kropp kan inte ärva Guds rike. Och det förgängliga kan inte ärva det oförgängliga. Se, jag säger er denna hemlighet. Vi ska inte alla insomna, men vi ska alla förvandlas. Det tycker jag om. I ett nu.
Och du vet att det här ett nu är ett fantastiskt ord. På grekiska är det här ordet nu, det är ordet atomas. Du vet, en atomkärna, vet du? Ja, man behöver, jag har 2,0 på de här. Men har man 2,0 på läsglasögon så ser man inte en liten atom. Man måste ha mycket, mycket kraftiga grejer. Men så snabbt. Någon har sagt, as fast as you can snap your fingers. I ett enda ögonblick ska vi förvandlas. Om Jesus kommer och vi sitter här i Eskilstuna och tycker att ja, men vi har det rätt bra ändå. Halleluja. Så ska vi förvandlas. Så innan vi når taket har vi ändrat det kött- och blodsbegränsningar så vi kan fara bortom månen. Vi kan fara bortom Mars. Fantastiskt. Detta var vad Jesus hade. När han hade uppstått så stod han plötsligt mitt ibland dem. Och så tänkte de här, ja, vi spikar igen varenda lucka. Vi är livrädda. Vi har stängt varenda dörr och vi har liksom gjort det absolut tätt här. Ingen ska veta att vi är inne. Så plötsligt så står han mitt ibland dem. Jag kan tänka mig de funderade. Hur kommer du in här? Vi har ju spikat igen dörren. Ja, men jag är dörren. Halleluja, jag är dörren. Inte bry mig om det här. Jag har min uppståndelsekropp. Jag kan ta mig fram. Halleluja. Tänk vad fint det blir. Vi får fara och fiska. Halleluja, jag tycker om det. Amen. Vi ska alla förvandlas i nu ett ögonblick vid den sista basunens ljud. Basunen ska ljuda och det döda ska uppstå odödliga och vi ska förvandlas. Detta förgängliga måste iklä sig oförgänglighet. Detta dödliga kläs i odödlighet. Men när det förgängliga är klätt i oförgänglighet och när det dödliga har klätts med odödlighet, då uppfylls det ord som står skrivet. Döden är uppslukad i seger. Du död, var är din seger? Du död, var är din udd? Du vet att vi tycker det är så otroligt svårt när någon rycks ifrån oss. När någon går in i evigheten, kanske som vi var med om vid ett tillfälle här, vi hade avskilt en familj, de skulle bli församlingsledare. Här i Norrland i en församling. En ung man skulle bli församlingsäldste, kanske ja, knappt 30 år och så vidare. En söndag avskildes han som församlingsäldste. Och så skulle han åka iväg, han var chef på Hemköp i Östersund. Och så skulle han åka iväg på jobbet, jag tror det var bara någon dag efteråt, en vecka efteråt. Så kör han rakt in i ett broräcke. Och så är han hemma hos Jesus. Två, tre små barn hemma. Lämna frun och tre små barn. En katastrof. Och sådana saker får vi leva med. Jag hade en begravning här för en syster som de fick plocka ur hennes bebis ur magen. Hon var full med cancer, mamman. Jag fick ha en begravning för henne. Hon var frälst i ungdomsåren. Gick ut i världen. Var en riktig äventyrsmänniska. Ville pröva sina vingar. Hon gjorde bungee jump. Hon hoppade fallskärm. Hon gjorde allt man inte fick göra för föräldrarna i pingstförsamlingen i Köping. Levde ett liv. Hade det bra, gott ställt. Gifte sig. Fick en fantastisk dotter. Och så blev hon gravid igen. Och väntade sin pojke. Och så är hon full i cancer. Men bara några veckor innan hon dog så lämnade hon sitt liv åt Jesus. Kom tillbaka till sin barndomstro, till sin frälsare. Och så sa hon, nu spelar det ingen roll vad som händer. Jag vet på vem jag tror, jag vet vart jag går någonstans. Men det var svår begravning. Ni vet det, ni som har varit med om den, sådana här tragiska saker. Men mina vänner, jag vill att vi ska förstå att döden är faktiskt, säger Paulus, död är en vinning. Det är inte lätt att säga det till någon som har förlorat en anhörig att döden är en vinst. Men han säger, för mig är livet Kristus, döden är en vinning. Vi slipper det här svåra som vi lever i den förgängliga världen. Kroppen som inte blir spänstigare och spänstigare. Den gamla karossen som har levt 60 år nu, inte riktigt i samma form som förr. Men du vet att döden ska vi inte vara rädda för. Jag kommer ihåg någon som berättade i en baptistförsamling. En änka som hade blivit lämnad kvar. Hennes man hade gått hem till Jesus och det var begravning. Och alla satt där och torkade tårarna och var jätteledsna. Så kom änkan in, vet du, där. Kom änkan in, dansande där. Vet du. Det här var en baptistförsamling, halleluja. Hon kom in ungefär så här. Ja, tack Jesus, halleluja. Nu är han hemma.
Och alla tänkte henne, det har nog. Det har nog hänt någonting där. Det är minnet har sviktat och kanske det börjar bli någon. Hon börjar tackla av, men det hade hon inte. Hon hade bara förstått att döden är en vinning. Men jag vill leva. Vi vill leva. Vi vill vara kvar. Och ungdomar som har hela livet framför sig, de tycker det känns, ska Jesus komma tillbaka? Jag hinner inte ens gå gymnasiet. Och jag kommer att förlora, jag hinner inte få familj och så vidare. Det spelar ju ingen roll om man inte hinner få familj, för att när vi kommer hem till Herren så lever vi inte som man och hustru längre. Halleluja. Eller oj då. Du får säga oj då om du vill. Kan ingen säga halleluja, kan du säga oj då. Alltså, du är död, var är din seger? Du är död, var är din udd? Alltså, när Jesus kommer för att hämta den sidan, då blir vi förvandlade till hans likhet. Vi får en uppståndelsekropp och det sker ett enda nu. I ett ögonblickningshastighet. Och därför, mina vänner, så ska vi bara vara stolta över att vi har vårt medborgarskap i himlen. Vi tar den texten också här. Filipperbrevet 3:20. Halleluja. Vi kämpar ju här i Eskilstuna och i Köping också. Och vi försöker hjälpa alla som kommer. Och många får avslag. Jag har en kär vän, en afghan som är härligt frälst. Och han har fått 3 avslag nu. Så fick han inte stanna för att studera här i Sverige. Fick besked bara för några dagar sedan. Och vi försöker göra allt vad vi kan. Bara för att underlätta och hjälpa. Vad svårt det är att få bli svensk medborgare. Detta är en sorg. Men jag skulle säga dig, det är ännu viktigare att ha sitt namn skriven i livets bok i himlen. Halleluja. Alltså jag är norrlänning och jag tackar Gud för Norrland. Men det är inte det viktigaste. Det viktigaste är att man har sin synd förlåten. Att mitt namn är skriven i livets bok. Att jag har ett himmels medborgarskap. Oavsett vad som händer. Om Sverige säger nej till dig, så säger Gud ja! Han dog för att du skulle bli accepterad, att du skulle bli införlivad. Han förlorade sin relation till sin fader för att du skulle ha relation med din fader. Och det är detta som påsken handlar om, alltså. Vi har vårt medborgarskap i himlen. Och då tar vi den sista bilden. Och nu ska jag, det här hittade jag på nätet, man hittar så mycket konstigt. Så vi tar en bild till sådär. Oops. Varning. Jesus could come back today. The question is, are you ready? Är vi redo? Jag vill säga det här. Vårt saliga hopp, mina vänner, är att Jesus ska komma tillbaka. Och jag känner det så viktigt att ingenting finns i mitt liv. Ingenting finns i ditt liv som skulle vara en störning av den relation som vi kan ha till levande Gud och till levande Jesus. Men jag får den frågan ibland här, och den frågan är, hur kan jag veta att jag är redo? Att jag är en av de här som rycks upp Herren till mötes? Svår fråga. Det enda som jag vill säga, det sa jag förra gången också. Den enda garanti för att vi ska få vara med den dagen då Jesus kommer för att rycka oss upp Herren till mötes, det är att vi älskar honom. Det är inte att vi är perfekta. Jag tycker det är så fint. Ni vet Petrus, han var ju lite, han hade väl min karaktär, min natur. Om alla andra sviker, lita på mig. Du kan lita på mig, de andra är osäkra på här. De andra pastorerna här, det vet vi inte hur det är med dem. Men mig kan du lita på. 3 gånger står det. Förnekade han Jesus, han till och med svor på det. Vad säger Jesus när Jesus möter honom på uppståndelsens sjöstrand där? Jag tycker det är så underbart, jag vill lämna er med det ordet. Jesus säger, Petrus, älskar du mig? Inte ett ord om hur han hade förnekat. Inte en förebråelse. Ajabaja, jag vet precis vad du gjorde. Det visste ju Jesus innan han gjorde det. Så det var ingen idé att upprepa det. Tänk vad Jesus är själavårdande när han säger, ställ en fråga, älskar du mig? Och så säger Petrus, ja herre, du vet att jag har dig kär. Och så säger Jesus andra gången, Jesus, älskar du mig Petrus mer än dessa?
Ja, Herre, jag har dig kär. Och så tredje gången samma sak igen. Älskar du mig? Och då brister Petrus ut. Herre, du vet allt. Och det är så skönt att han som vet allt om dig, han vet vad du tänkte. Han vet vilken dålig sak vi gjorde. Vilken felaktig attityd vi hände. Han som vet precis hur vi är. Vilket skrot och korn du har framför dig när du tittar i den här riktningen. Han är den som frågar, älskar du mig? Så jag tror, mina vänner, enda säkra platsen att vara på, det är att vi har i det här kärleksförhållandet till Jesus. Så vad du än gör, om du blir besviken på mig eller på någon annan i församlingen, fortsätt att odla den här kärleksrelationen till Jesus. Det är det bästa. Och om du inte älskar honom ännu, så har du en fantastisk kväll och en möjlighet här i Eskilstuna att förnya relationen. Jag tycker det är så fint när vi firar nattvard. Det är tillfälle för förnyelse. Man får säga till Jesus, jag älskar dig. Du vet allt. Du vet vilket skrot och korn. Hur jag tänker när ingen ser. Men han älskar dig. Precis där du befinner dig. Och den relationen ska vi vara rädda om. Herre, jag tackar dig. Att du är här mitt ibland oss genom din heliga ande. Tackar dig Jesus att du är den som var. Den som kommer. Det som alltid ska vara likadan än idag. Jag tackar dig Jesus för din kärlek som drev dig till Golgata kors, Herre, där spikar och törnekronan trycktes ner på ditt huvud, Herre. Då du led, Herre, en fasansfull död, Herre. Men ännu värre än detta så blev du övergiven av Fadern själv. Du hängde där naken för att ta min nakenhetsskam. Du var sargad för våra överträdelses skull. Jag tackar dig Jesus. Och jag vill i djupet av mitt eget hjärta, för min egen del säga, Jesus, jag älskar dig. Halleluja, jag älskar dig av djupet av mitt hjärta. Och jag tackar dig för att det är en nåd som följer oss hela livet. Halleluja, tack älskade Jesus. Jag prisar dig och ärar dig, Herre. Halleluja, tack Jesus. Jag ska slå an ett ackord. Jag kan inte spela piano. Men jag kan hitta några tangenter. Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på vår mailadress om du har en fråga eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.